Välkomna till Sörmlands museum och till den här visningen av utställningen Träda, Fågelstadgruppen och jord av konstnären Åsa Elsén. Jag heter Joanna Nordin och jag jobbar som kurator för konsten här på museet. Och det är också jag som har kuraterat den här utställningen. Konstnären Åsa Elsén har länge i sitt konstnärskap arbetat med arvet efter Fågelstadgruppen. Och det här är den största presentationen hittills av Elséns arbete kring Fågelstad. Utställningen innehåller såväl nya verk som nyfunnet historiskt material, bland annat ur museets egna samlingar. Och Fågelstadgruppen, de var tongivande i den svenska kvinnorättsrörelsen under tidigt 1900-tal. Och det som de var mest kända för var ju att de startade och drev den kvinnliga medborgarskolan här i Sörmland. Och det är också den delen av historien som är mest nedtecknad. Och Åsa Elsén, kan man säga, vidgar historieskrivningen kring Fågelstadgruppen och undersöker någonting som inte hittills har varit lika framträdande, nämligen gruppens praktik och arbete kring ekologi och det vi idag skulle kalla hållbarhet eller resiliens. Och på det här sättet så undersöker Åsa Elsén också hur Fågelstadgruppen kan ha en ny bäring för oss idag och en ny utvidgad relevans. Och Åsa Elsén, hon arbetar i sitt konstnärskap i ett slags utforskande där gränserna mellan historiskt material och nya verk ofta är flytande. Och då det inte än så länge har funnits speciellt mycket skrivet kring den här delen av Fågelstadgruppens historia så har hon också tagit avstamp i andra konstnärer och konstnärliga processers delaktighet i den här historieskrivningen för att få veta mer. Och i utställningen så lyfter Elsén Fågelstadgruppens arbete med ekologiskt odlande, med deras experimenterande med äganderätter av mark och med den nästintill okända kvinnliga ladugårdsutbildning som också drevs på Fågelstad parallellt med kvinnliga medborgarskolan. Nu står vi här framför den historiska mattan En träda ifrån 1919. Och när Elisabeth Tam på godset Fågelstad beställde en matta av konstnären Maja Fjästa som skulle ligga i biblioteket på Fågelstad så ville Tam att mattan skulle avbilda en träda. Och att lägga en åker i träda innebär att låta marken vila ifrån mänsklig produktion under en period för att motverka utarmning av jorden. Och Tam, hon såg trädan som ett praktiskt verktyg i jordbruket men också som en metafor för större tankegångar. Och den här mattan, den låg i biblioteket på Fågelstad fram till slutet av 1960-talet. Då den efter att ha blivit nedsliten av den första vågens kvinnorörelse och deras hundar rullades ihop och lades upp på vinden. Mycket av det här materialet, precis som den här mattan, är alltså inte sånt som befinner sig nu i institutionella samlingar eller i statliga arkiv, utan det är just sånt som kommer ifrån privatpersoner, efterlevande och ättlingar till Fågelstadgruppen. Och att få möta det här materialet som på ett sätt befunnit sig i en slags offentlig bortglömdhet gör ju också att vi får veta mer om Fågelstadgruppen än vad som ryms i en offentlig historieskrivning. Elisabeth Tam och Fågelstadgruppen de verkade i en tid då det industriella jordbruket växte fram och de var mycket kritiska till det de såg komma, såsom allt större men artfattigare jordbruk och kemiska bekämpningsmedel. Man undrade hur det här tillsammans med en allt mer växande befolkning skulle kunna vara en hållbar modell för en framtid på jorden. Och Tam var mycket engagerad i jordfrågan. Hon debatterade jordbrukspolitik både i riksdagen men också som lokalpolitiker och skrev flitigt debattartiklar. 1940 så gav Elisabeth Tam och Elin Wägner tillsammans ut boken Fred med jorden, där de tillsammans skriver om just jordfrågan. Och i Fred med jorden så debatterar också Tam och Wägner för att man inte kan se på en fråga i taget, utan de menar att allting hänger samman. Demokrati, jämställdhet, jordfrågan och fred. Allting hänger samman och det går inte att lösa det ena utan det andra. De menade
att man kan inte skapa fred på jorden utan att skapa fred med jorden. Och det här var också tankar som blev vägledande för jordbruket på Fågelsta. Åsa Elsén använder i utställningen Åkern både som ett fysiskt och ett metaforiskt arkiv att gräva ur. Och den historiska mattan från Fågelsta är idag för skör att beträda, men Elsén har skapat en avskrift av mattan. Verket avskrift av en träda som ligger här bakom mig. I verket så undersöker Elsén trädan vidare. Trädan som ju inbjuder till att reflektera kring paus och återhämtning, både ur ett planetärt och ett psykologiskt perspektiv. Och Elsén ville med det här verket skapa en plats eller ett verk med möjlighet att träffas och samtala och fortsätta de samtal och processer som inletts av Fågelstagruppen. En plats som speglar den tid vi befinner oss i idag, men med klangbotten i historien och i de tankar som redan har tänkts. Och under utställningens gång så kommer även publika program och ta plats här på mattan. Elsén kallar det här en avskrift, och metoden med avskrift var någonting som hon stötte på i arkiven i sina efterforskningar kring Fågelstagruppen. Man använde metoden för att dechiffrera och bevara sönderfallande brev och texter från äldre kvinnorättskämpar. Och att göra en avskrift, att skriva av någonting, det innebär ju en väldigt noggrann och intim inlyssnande process. Där också tolkarens hand till viss del blir synlig. Och i det här fallet så kan man säga att avskriften, till skillnad från kopian, bildar en slags process i sammanvävning med nuet, där också samtidens läsning tillåts bli en del av historien och en fortsättning på historien. Originalmattan ifrån Fågelsta är tillverkad av ull och lin ifrån Fågelsta, vilket kanske var ett tidstypiskt sätt att använda resurser på den tiden. Elsén har istället valt att göra sin matta i återbrukade små tygbitar, någonting som speglar hur textilindustrin ser ut idag med globalisering och massproduktion. Parallellt med den kvinnliga medborgarskolan så drev man även en annan utbildning på Fågelsta, och det var den kvinnliga ladugårdsutbildningen. Och de här bilderna som vi ser här bakom mig, porträttserien, är en verksvit som Åsa Elsén har valt att kalla Den andra skolan. Bilderna är tagna av en man som heter Axel Fredriksson som var statare här i Sörmland, och han blev med tiden också självlärd fotograf. Och han har dokumenterat livet på gården och på Fågelsta. Elsén har valt ut de här bilderna ur en 3000 negativ stor negativsamling som nu finns i Nordiska museets ägo. Utifrån att Axel Fredriksson har lämnat en marginalanteckning som hänvisar just till Den andra skolan. Ibland finns även andra anteckningar, som att det är en ladugårdselev eller till och med ett namn. Och de här bilderna ger oss en slags inblick i ett annars undflyende historiskt sammanhang. Åsa Elsén utgår ju på flera sätt i den här utställningen från andra bildskapare och konstnärers verk för att vaska fram den här historien. Och här ser vi tre stycken porträtt av Elisabeth Tam. De här skulpturerna är gjorda i obränd lera ifrån Fågelstas åkrar. Och de är gjorda av en kvinna som heter Maren Holeback. Och Maren Holeback, hon kom till Fågelsta som 23-åring. Hon fotvandrade från Nordnorge. Och hon började som elev på den kvinnliga ladugårdsutbildningen. Hon kom sedermera att bli lärare på utbildningen och även ladugårdsförman på Fågelsta. Och hon kommer stanna där i hela sitt liv. Och Maren Holeback, hon var också konstnär. Och under arbetet ute på åkrarna så tog Maren med sig lera hem som hon skulpterade utav. Hon skulpterade ofta porträtt av just ladugårdselever, men också av andra personer som vistades på Fågelsta, som flyktingar som man hade hand om under kriget eller andra besökare, eller som här, Elisabeth Tam.
Det sista verket som vi ska titta på är ett nyproducerat verk som Åsa Elsén har gjort för den här utställningen på Sörmlands museum. Och det är ett verk som heter Ett steg åt sidan. Det här verket består av ett spadtag lera ifrån Fågelstads åkrar idag. Och den här oformade lerklumpen placerar ju oss här mitt i samtiden. Jorden under oss är ju i sig ett slags fysiskt arkiv över vår historia. Och även om vi idag befinner oss i en helt annan tid så är jordmånen på Fågelsta fortfarande rik på lera. Och den här lerklumpen, den ger kanske oss ett potential eller en riktning, nästan en uppmaning. För på samma gång som den ringar in historien och berättelserna här i utställningen så kanske den också ställer frågor om vår framtid eller hur vi ska förvalta historien och kanske vart vi är på väg.